Christian Ljungdahl. Och det är Bengt Öl då, alltså, som laddar på med sabeln efter strömmen här. Han har siktet inställt. Han ligger nog inte och nöjer sig med den där andra platsen. Han tänker nog ge strömmål en liten känga där om man kan. Men han vandrar där kanske på bilen. Han vandrar på bilen. Han brukar köra betydligt bättre än så. Jag tror på mig. Men Ljungdahl, han brukar gasa duktigt också, så vi får hoppas han kommer upp och ger en fight till Dahl. Aj, nu hör jag varför Amanda inte är med och leker då. Den går bara på 10 minuter. Men kolla, Dennis, han laddar riktigt ordentligt. Det är lite vallåkning över han. Det är riktigt gott, och det är faktiskt oj, så att han spar ju inte på krutet bara för att han leder med 50 meter, utan han är här och kör folkrejs, och då kör vi så mycket det går. Ja, kolla vad han rattar bilen snyggt. Finns det någonting härligare än en bakhjulsdriven som matar på i böjarna? Ja, men det kan vi säga här. Nej, kan vi inte säga här. Ja, det blir lite utdraget hit, men Bengt Dahl i alla fall på andra plats, och Ljungdahl på tredje plats. Sven Nordström är på nästledaren.